Kolla vad fint det. Vi har fått, kolla, vi har fått nya grejer. Det ser ju jättehäftigt ut runt om oss. Vem ska vi tacka för det här? Vi ska tacka Krockgardin för det här. Christian Torssell, va? Som har hjälpt till att fixa det här. Stort tack till dig, det blir ju supergrymt. Just. Och nu har vi ju så här, vi kan liksom ha fixat en liten dator här nere till oss också, så vi kan kolla lite. Kolla JavaScript i den där lilla datorn där nere också. Det är alldeles utmärkt, tycker jag. Hur är det med er? Bra, men ganska trött faktiskt. Det har varit en hektisk vecka på många sätt, så ska bli skönt med lite helg, tycker jag nu. Ja, det känns att det är fredag. Jag får nog hålla med. Vi har ju kört examinationer idag också. Lite restexaminationer. Det börjar ju dra ihop sig där nu att få läsa den här kursen klientbaserad webbprogrammering. Så bör man ju vara klar med examination 1 och 2. Jag kommer att titta i förkunskapskraven i den här kursen under nästa vecka i planen. Eller du och jag, John, har sätta oss på det. Får jag väl hjälpa till med kanske? Jag ser nu att jag har gjort ett fel. Mats är inte med. Då ska man ju ta bort Mats där. Så borde det vara så. Sen så är det fel håll här på er också. Då fixar vi det. Live. Det är bra med editorer sådär. Man kan, hopp, klart. Ja, den här veckan, vad inledde vi med? Vi inledde med att vi körde lite föreläsning, va, i den här kursen och pratade om egentligen lite bakgrunden till att börja få in JavaScript i webbläsaren och prata utvecklingsverktyg, och vi pratade om webbläsaren, renderingsmotorer och lite sådana här saker. Det är ju lite bakgrundsinformation som man kanske inte direkt kan applicera på laborationerna, men då ska ni inte glömma bort att det kommer examination i den här kursen också, och då kommer det komma lite teori, och då bör man ha läst på lite kring det där. Jag har ju lagt ut lite referenser kring det också, som är vettiga att titta igenom. Och John, vi har kört lite peer instruction i en annan kurs också, Webbteknik 2. Ja, precis. Vi har ju en kurs parallellt med denna som går för webbprogrammering, BP-studenterna, men årskurs 2 då, som heter Webbteknik 2 heter kursen. Den är väl egentligen sista gången vi kör den just i det utförandet. Det kommer väl sippra ner lite i andra kurser för er nu som läser årskurs 1 då. Och där har vi som sagt haft peer instruction. Hela den kursen bygger nästan på peer instruction-konceptet. Och där diskuterar vi ju kanske lite mer öppna frågor som vi pratat om. Begrepp som big data, open data och sådana här saker. Och diskuterat lite, ja, allt från etiska frågor till problemställningar som finns med att öppna upp data och göra tillgänglig för alla, och vad man ska tänka på, integritet och liksom sådana här saker. Så det är lite mer teoretiskt och lite mer öppna frågor som också passar utmärkt att köra peer instruction på. Så det körde vi här nu igår eftermiddag. Ja, men det är kul med de där peer instruction. Det kommer ju några här framöver i den här kursen också. Så vi får testa på. Vi hade ju bara en i förra, va? Två. Eller hade vi två? Ja, hade vi. Och det trillar på i din Java-kurs, Jakob. Det går bra. Har ni kommit igång med handledningen? Det är väl. Ja, handledningen är igång. Nu har jag bara handledningen på campus. Och där är vi ju inte så jättemånga. Den läses ju även av våra gamla IT-tekniker. De som går tredje året. Men annars så har vi två studenter som handlar om handledningen på distans där, men det verkar flyta på bra. Den första inlämningen är snart där, så då får vi se lite hur det ser ut. Och i den här kursen så har ju också inlämningarna börjat komma igång av examination 1. Den ska ju lämnas in under nästa vecka. Deadline för det vore bra att ha, va? Kom jag på. Jag tror det står här under assignment 1. Det är den 18, det är 11 klockan 12 som gäller. Onsdag, precis. Så onsdag klockan 12 ska den där vara inne, men det är redan en del som har börjat få in dem där, så kommer vi att titta på dem sen och kommentera eventuella kommentarer kommer ni troligtvis att få direkt.
på era sidor, för ni ska ju ha en möjlighet att kunna kommentera där. Men är det någonting att ni måste komplettera, så kommer ni att få ett mejl också upp till det där. Men vi kommer inte att skicka ut mejl till alla. Är man godkänd så kommer man ha fått kommentarer på Jekyll-sidan direkt. Och har man fått det så kan man räkna sig som godkänd av någon av oss. Men det betyder ju också att när man är klar med den här nu, eller börjar bli klar med Jekyll-uppgiften, och som jag sagt tidigare, ni sätter ju ribban själv lite där. Man kan ju, någon undrade om man måste skriva all kod från början. Nej, det behöver man inte. Man kan utgå ifrån den här mallen och justera lite om man så vill. Eller så gör man allting från början. Vissa tycker det är lättare. Jag har också fått lite fråga om hur mycket måste man ändra för att det ska kännas, för att det ska vara godkänt i layouten just, tror jag. Och där har vi väl satt med så att det ska synas att man kan liksom hantera de här SAS och så vidare, så att man ser att ja, men du kan göra förändringar. Sen behöver det inte vara sådana jättedrastiska saker. Nej, precis. När ni är färdiga med den, jag tycker ju att man redan denna veckan, eller ja, denna veckan är slut nu, men början på nästa vecka, så ska man direkt, tycker jag, försöka ha som mål att dra igång med laborationerna i del 2 i kursen, i JavaScript-laborationerna. Vi har ju fått ut nu, ni hittar här under exercises, det är exercises jag pratar om när vi pratar om laborationer. Under exercises så har ni fått ut lite instruktioner hur ni ska jobba med det här, och en första labbuppgift där ute som heter TinyTune. Så mitt mål är att det ganska snart kommer ut en uppgift som heter, eller ett exempel som heter Bartboard, som hör till nästa veckas föreläsning. Det är ett exempel jag tidigare har kört på en föreläsning som ett demo, men det tar i alla fall 45 minuter upp mot en timme det där demot, så att jag kommer inte att lägga tid på det på föreläsningen på måndag, för vi har väldigt mycket annat att gå igenom där. Men jag kommer att spela in ett demo upp till som blir som en labb som ni jättegärna får jobba med, men jag kommer att ha en lite längre inspelad lösning till just till den labben. John TinyTunes här, ligger ju du bakom. Jag tror många gillar namnet. Ja, det skulle väcka lite nostalgi. ja, det är väl en uppgift. TinyTunes är väl namnet för att det är lite mindre uppgifter i en, så att säga. Och det är, jag har väl spelat in lite filmer där också som går igenom hur man kommer igång och allt sånt där. Vi har väl haft lite problem när vi har satt upp det här, framförallt med att få det att flyta bra med Vagrant och Windows, som vi har haft lite strul med. Men vi har varit och testat runt här lite på olika datorer, och förhoppningsvis så ska väl det lira bra. Nu har jag inte följt Slack-flödet här under dagen eftersom vi har haft examinationen. Som sagt, det är en del små uppgifter där, och det handlar ju egentligen om dommanipulation, eller vi kommer gå igenom på föreläsningen på måndag egentligen, i mångt och mycket. Lite olika uppgifter som bygger på varandra, eller ja, svårighetsnivån ökar lite för varje uppgift, är väl tanken där. Så det finns ju också en film inspelad som visar, det är ju lite interaktivitet inbyggt som vi ska koda emot, som visar också hur det är tänkt, hur vi har tänkt att det ska fungera när ni har skrivit i kod på dem. Men det finns ju handledningar också, och det är ju ganska smart att komma på dem om man kör fast, så att man inte fastnar direkt. Jag tycker speciellt att man ska försöka nyttja tisdagens handledningspass till att se till att om man inte får upp miljön, om det är någonting som strular med Vagrant, att man fixar det så att ni har det på tisdag efter tisdag, så ni bara kan därifrån koncentrera er på labbarna, så att det inte är som så att man hamnar för långt efter med liksom verktygen. Det är alltid synd. Och vi har väl för avsikt att komma ut med fler labbar här under nästa vecka också, va? Som precis som i föregående grundläggande programmeringskursen här. Det här blir ju den laborationstunga delen, del 2 ska vi säga. Vi kommer väl att landa kanske upp mot en 8-9 labbar i den här delen, plus examinationsuppgiften. Sista delen kommer i princip, det kommer väl att vara några labbar, men det kommer väl i princip nästan annars bara att vara den lite större examinationsuppgiften i slutet. Ja. Vi har ju någonting som jag
tänkte mig att vi skulle prata lite om är också det här med building tools eller så här byggprocesser och sådär. Det är ju någonting som vi har kommit i kontakt med dels i Jekyll, att man har det här steget emellan det att man sitter och kodar till att man har någonting man kan titta på. Man har Jekyll och man har CSS preprocessen där som måste köras på den här koden. Det verkar ju jättejobbigt, John. Varför ska man hålla på med sånt här i JavaScript? Varför kan man inte bara, jag menar, JavaScript kan man väl bara skriva i en textfil och så kan man kan man länka in det på en HTML-sida och så är det färdigt. Varför ska man hålla på med de här knepiga verktygen? Och... Visst kan man det. Men oftast när man sitter och utvecklar så... alltså man vill ju ha något slags workflow. Och som du var inne på i föreläsningen där, att det här med antal anrop man ska göra blir ju fler JavaScript-filer vi har och sådana saker, och ha verktyg som då bygger ihop och komprimerar det här och optimerar egentligen för vår produktionssajt är ju en viktig del, och det där vill vi ju automatisera så mycket som möjligt naturligtvis, så att det ligger som nu i den här vagranten till labbuppgifterna, så har vi ju en del sådana här steg som ligger och lyssnar på när vi gör förändringar och då helt enkelt producerar ut vår bundle.js-fil då, som är optimerad och klar och funkar med Browserify och de delarna också. Så det är ju ofta så när man, i alla fall i moderna utvecklingsmiljöer, man sitter i team, att man har en sån här byggprocesser. Och det där kommer man ju bygga på vidare saker sen också när man ska liksom skicka upp sitt färdiga resultat till olika servrar där man först ska testa det och sen skicka vidare ut i produktion, så att man har ett snabbt och automatiserat och bra flöde för att kunna liksom implementera mindre funktioner snabbt och få dem på plats på ett smidigt sätt, och då har man så här automatiserade verktyg som sköter det här åt oss. Och sen precis som du sa, John, när man sitter i team så är det ju också extra viktigt för att kunna dela upp det i mindre delar så att man kan sitta och jobba med sin del utan att det påverkar andra så mycket. Och då är de här verktygen väldigt bra. Men jag kan förstå att det kan verka bökigt, det är mycket verktyg och sådär. Nu har ju vi försökt hjälpa till så mycket som möjligt med hjälp av Vagrant och ha det på plats. Och det kanske är lite hemligt, det sker massa saker. Oj, jag sparar en fil och det rabblar på massa text i terminalfönstret där. Men vi vill väl få in det här redan från början, de här olika sakerna. Sen att vi kanske nu i första gången man stöter på det kanske inte riktigt förstår alla delar som händer, men under utbildningens gång så kommer ju det bli bättre och bättre, eller vi kommer prata mer och mer om det så att det blir en naturlig del i utvecklingsprocessen och ni får en modern verktygslåda helt enkelt att kunna jobba med. Precis, man får ta, alltså för att göra en Hello World i JavaScript så är det fruktansvärt avancerat att dra igång alla de här verktygen, men man får försöka vara trygg i att vinsten kommer. Vårt mål är väl att göra lite mer än Hello World också. I slutändan. Ja. Bra! Mm-hmm. 13 minuter, hörni. Ska vi sätta rekord? Jag tror vi landar under 15 idag, för jag har inte så jättemycket denna veckan mer faktiskt, om inte ni har någonting viktigt att nå ut med. Nej, alltså det jag kan så sticker i mina ögon lite när man kör ibland de här verktygen och skripten som ni har gjort, det att det kom lite errors och så skriver man men det struntar i det vet vi om, det är okej. Så tycker inte jag om att jobba. Nej, det går lite ska man nog inte jobba som en ops. IT-tekniker. Är det ett fel så ska man ta reda på vad det är och sedan lösa det problemet. Men jag kan förstå i det här fallet så får det bli lite så helt enkelt. Däremot kommer inte vi kanske att godkänna det när vi kommer längre fram i kurser. Men det här är ju inte något fel som jag har inte gått på kurserna och John har inte gått på kurserna. Nej. Så vi skiljer på det. Precis. Nej, men vi ska kanske vi får säkert rätt på det här allt eftersom också. Ja. Jag vill också att vi bara pitchar hackathonet en gång till. Speak hackathon nästa vecka ska ni inte missa, tycker jag. Är ni på campus har ni möjlighet att se till att anmäla er. In och anmäla er på speak.com nu så fort som möjligt. Det finns något sätt att anmäla sig där. Vi pratade om det ganska mycket förra veckan så att det är inte så mycket mer att säga. Men jag tycker absolut, in och följ det där. Ja. Hörrni, ha en trevlig helg. Detsamma. Tack, hej.